det där, grindarna är öppna och de är iväg, sist iväg, nummer 7, Indians. Snabbast ut, det är innerspårets nummer 1, Spike Space, som inledningsvis svarar nummer 3, Beat Baby, iväg som 3, en bit efter de två första finns 4, Liber. Som 4, Indy Rail, går nummer 2, Ragazzo. Framme så är det fortfarande ett Spike Space som har hårdnackat uppvaktande av utvändiga grönt klädde 3 Beat Baby. 2 Ragazzo följer där bakom. 2 Ragazzo har utvändigt om sig då. 6 Easy Road invändigt, så går 4 Liber. Ingen är chanslös när vi svänger in på upploppet. Hägenholm stuter i Täby Open Sprint. Vi har grepp för 3 Beat Baby på nummer 1 Spike Space. 2 Ragazzo försöker upp med 4 Liber, 6 Easy Road i mitten av banan. Längst ut 5 Mr. David, 7 Ambience, men det är just nu 6 Easy Road som ser ut att gå allra starkast. 6 Easy Road leder hårt om andra placeringen, men 6 Easy Road vinner. Rafael Oliveira, vi återkommer om andra tredje.